Kapitel 2 kommer att handla uteslutande nästan om andra grads ekvationer och funktioner. Vi började lite grann på förra kapitlet också, men ska fortsätta ordentligt nu. Jag tänkte till att börja med säga att det finns tre olika typer av andra grads ekvationer. En där det finns en x-term och en siffra. Inte x-term, x2-term. X2 och en siffra. Nej, jag ska inte skriva ett plus. Skriv ett komma. Nummer två finns en x2-term och en x-term. X2 och x. Och den tredje varianten så finns en x2-term. En x-term. Och siffra. De här två här, de ska vi lugna oss med ett tag. De ska vi inte ta idag, utan den här första, där det finns en x2-term och en siffra, det ska vi kolla på hur man löser den här gången. x2 är lika med 9. Vi tar och kollar bara hur det ser ut här. Hur gör man det här? Jo, det här har ni gjort förut. Kanske kommer ihåg det, kanske inte. Men det man egentligen gör, nu tar jag det grundläggande, och det här kommer ni inte behöva visa varenda gång sen. X upphöjt till 2 är lika med 9. För att få bort den där tvåan så tar vi upphöjt till en halv. Därför att potensreglerna säger att om det är upphöjt och upphöjt igen, då gångrar man ihop dem där. 2 gånger en halv, det blir 1, så x upphöjt till 1. Så nu kommer vi få x här. Och då måste vi göra samma sak på den andra sidan. Så nu försvinner de här, kan man säga. Det blir x upphöjt 1. Eller då skriver vi bara x. Och det här är 9 upphöjt till en halv. Det är samma sak som roten ur 9. Men det är både plus och minus roten ur 9. Så hur mycket blir det då? Ja, då brukar man skriva att x1 är lika med och x2 är lika med. För det blir två olika svar här. Plus roten ur 9. Ja, roten ur 9 är 3, så det är plus 3 alltså. Och minus roten ur 9 är alltså minus 3. Så då har vi löst den enklaste typen av andragradsekvation. När vi har en x2-term och en siffra. Då ser man till att de är på varsin sida. Siffran på ena sidan, x2-termen på den andra sidan. Och så tar roten ur. Vi ska ta två stycken exempel. Som vi ska räkna, eftersom vi tar exempel 1 först. Lös ekvationen x upphöjt till 2 minus 2 är lika med 14. Nu har vi fortfarande modell 1 här. Vi har en x2-term och en siffra. Eller vi har egentligen två siffror. Men vi ska se vad som händer. I det här läget så samlar vi siffrorna på samma sida. Där vi tar, säger vi tar plus 2 och vi tar plus 2. Försvinner de där. X upphöjt till 2 är lika med 16. Nu är vi i samma läge som vi hade här uppe. Det vill säga att vi ska ta roten nu. Nu tänker jag inte gå den här långa vägen, utan jag hoppar hit direkt. Är x upphöjt till 2, då tar vi roten ur på den där sidan. Och så skriver vi plus och minus. Det betyder att x1 är lika med. Spelar ingen roll om man börjar med plus eller minus. Jag brukar börja med minus. Jag gjorde det inte här uppe, men minus roten ur 16. Roten ur 16, det är 4. Här får man använda räknaren om man vill. Så vi har minus 4. X2 är lika med. Ja, då blir det plus 4. Och så har vi fått två olika svar. Vilket är det vanligaste när det är andra grads ekvationer. Ja, exempel 2. Då ska vi lösa ekvationen x upphöjt till 2 plus 4 är lika med 0. För att man ska kunna lösa såna här, så vill vi ställa dem på varsin sida som här uppe. Så då har vi alltså x upphöjt till 2 plus 4 är lika med 0. Den där siffran vill jag inte ha där, så vi tar minus 4 på båda. Stryker bort. X upphöjt till 2 är lika med minus 4. Och då skulle vi ta plus minus roten ur minus 4. Ja, nu var det svårare. Jag kan inte jag i huvudet. Vi tar fram min räknare.
Vi tar 4 minus och roten ur det. Och roten ur det. Nej, det funkar inte. Och det är så att det är meningen att det inte ska funka. Därför att har ni andra räknare, då skulle förmodligen stå error eller någonting sånt där. Det är för att man kan inte ta roten ur ett minustal på räknaren. Hepp, vad gör vi då då? Jo, då kommer någonting som heter komplexa tal in i bilden. Och då är det så att om man tar roten ur ett minustal, då kommer man få någonting som heter i. Imaginärt tal, det vill säga ett påhittat tal kan man säga. Så det vi gör i det här läget är att det här skriver vi om. Minus 4, det är ju samma sak som minus 1 gånger 4. Så vi skriver så här. Minus 1 roten ur minus 1 gånger roten ur 4. Varför gör vi så då? Jo, därför att då har man bestämt att roten ur minus 1, det kallar man för i. Så vad blir det här då? Då får vi plus minus i gånger roten ur 4 är 2. Och då kan vi skriva det så här, att x1 är lika med och x2 är lika med. X1 är lika med, och då skriver vi 2an först. Minus 2i och plus 2i. Så det här gäller att känna igen att får man roten ur ett minustal, då kommer det att bli i. Det vill säga en komplex lösning på talet. Vi ska kolla vidare. Lös ekvationen. Från boken 2112. C. X upphöjt till 2 plus 16 är lika med 0. Ja, då kommer vi ihåg att då ska vi ta de ska vara på varsin sida. Så vi tar minus 16. X upphöjt till 2 är lika med minus 16. X är lika med plus minus roten ur minus 16. Och så skulle vi skriva om nu är roten ur ett minustal igen. Plus minus roten ur minus 1 gånger roten ur 16. Vi får alltså plus minus, det här var i gånger 4. Vi skriver svaren här uppe. X1 är lika med och X2 är lika med. Minus 4i och plus 4i. Tänkte jag ska visa lite grann om kurvor bara vad gäller andra grads ekvationer, eller andra grads funktioner kanske vi ska säga. Om jag skulle rita upp den här kurvan, x upphöjt till 2 plus 16. Då vet vi att x upphöjt till 2 säger att det är en glad mun. En sån här. Plus 16 betyder att den här skär uppe vid plus 16. Så jag ritar in 5, 10, 15, 16. Så här är jag ritar den här kurvan. Kan man nu se att det blir sådana här i-svar? Ja, det kan man. Därför att om vi ska ha vanliga svar här, då måste det vara så att kurvan går igenom x-axeln. Som den gör här till exempel. Därför att lösningen på den där ekvationen, vad det nu är, lika med noll. Alltså nollställena finns ju här. På minus 2 och 2. På den här kurvan så finns de vid 0 och 2. Sen finns det också en variant där den här kurvan bara precis touchar någonstans. Och då finns det bara ett nollställe. Så det kan finnas inget nollställe alls. Det vill säga vi får sådana här i-svar. Då brukar man säga att det finns noll och nollställen, eller inga nollställen, inga riktiga nollställen i alla fall. Och då är kurvan ändå bara ovanför eller bara nedanför någonstans. Den tar aldrig i x-axeln.
Eller den kan toucha precis, som jag sa förut. Då blir det 1-0 ställe. Eller gå igenom. Och då blir det 2-0 ställe.